Mm. Välkomna tillbaka till Expressen TV. Det absolut senaste vi kan berätta just nu det är att en skridskoåkare, en man, har drunknat efter att ha gått genom isen på sjön Siljan i Dalarna. Två personer ska ha sett när det skedde och försökt dra upp mannen ur vaken men tappat honom och lyckades alltså inte rädda mannen. Detta enligt SVT Nyheter, som varit i kontakt med räddningstjänsten. Larmet om olyckan inkom strax efter klockan 12 idag och det rör sig alltså om en skridskoåkande man i 55-årsåldern som då gått genom isen vid Vattholmsskären på sjön Siljan i Dalarna. Räddningstjänsten Räddningstjänstens dykare de sökte efter mannen, även svävare kallades in i operationen och efter flera timmars sökinsats så hittades mannen död. Det ska ha vistats flera personer på isen under dagen och enligt lokaltidningen DT så har det kommit in larm om att totalt tre personer gått genom isen på platsen under dagen.